Jag heter Lina Thomsgård och jag fick ta emot sociala medierpriset 2014 och var då en väldigt, väldigt glad pristagare. Och idag är jag en väldigt glad överlämnare av samma pris fast för 2015 till den nya mottagaren som är ingen mindre än Britt Stakston. Hej! Grattis! Tack så mycket! Vad roligt det känns att träffa dig på riktigt. Eftersom du är en sån där som man alltid bara twittrar och facebookar och mejlas med. Framförallt twittrar. Ja. Ja. Hur känns det? Ja, men jätteroligt och stolt att få dela ett pris som du har fått också. Så det, bara det är stort nog. Liksom. Vad är du stoltast över med det du har åstadkommit? Ja, men alltså, dels är det ju att faktiskt att några har berört så pass av det man har gjort att de har skickat in en nominering. Ganska många tydligen. Och sen att det har suttit ett gäng som då har tänkt att det där var bra inspel, henne vill vi ha i år. Det är ju jätteroligt. Men jag hoppas och tror att jag kanske har gett några nycklar till att komma över en massa rädslor kring digitaliseringen och att man tar lite ansvar och gör kloka val, för det behöver vi alla göra. Ja, vad bra. Är det det du vill fortsätta göra framöver också? Ja, det tror jag. Och sen också att kunna jobba med såna lite extra projekt som inte alltid är intäktsbärande. Man får nämligen prispengar också i det här fantastiska priset, 100 000 kronor. Så att där får man ju kanske möjlighet att göra lite mer av det som inte drar in pengar men som kanske betyder väldigt mycket för samhället. Ja. Vilka sådana projekt har du på gång? Ja, då är det ju något som ligger extra varmt om hjärtat just nu är förstås att fortsätta jobba med Blank Spot Project utan att ha dåligt samvete. Det är ju den här crowdfundande utrikesreportagesajten som jag har jobbat med. Och då kan jag fortsätta fundera över och lära av dig och Rättviseförmedlingen om hur man jobbar med medlemsengagemang. För det är något vi vill utveckla med det projektet. Så det känns ju jättehärligt att kunna göra. Sen tror jag nog att det blir en bok till. Ja, men det tycker jag. Ja. Det tycker jag. Man kan inte göra allt i digitala och sociala medier. Nej, vissa grejer måste vara på papper också. Kapsla nutiden lite sådär. Och ska man få höra mer om dig och varför du förtjänar det här priset och vad du har för i framtiden någon gång? 15 september delas priset ut. Så jag har ju en herrans lång tid att få prestationsångest för detta tal som jag ska hålla. Du får prata herrans långt då. Är det så? Med allting. Ja, det gjorde jag. Ja. Jag måste lyssna på ditt, det finns säkert inspelat. Men 15 september är då priset överlämnas. Och då ses vi i Borås allihop då. Ja, vad roligt! Ja. Fint, grattis igen. Tack så mycket.